Här kommer han, Nassim. Så länge som möjligt, snurr. Jag tänker så här. Att jag ska gå upp till backen här på andra sidan. Och rulla ner. Då snurrar man ju. Funderar på om någon skulle kunna putta mig. Har du mycket att göra eller? Du har inte så mycket nu. Har du inte det? Du, jag håller på med ett litet uppdrag. Det enda jag skulle behöva är då att du... Jag får gärna inte ta hjälp. Det här är så sjukt va? Så tänkte jag att du bara puttar mig en stund. Är inte du oerhört smart? Åh, shit, vilken dålig. Nej. Nej. Men då spricker hela min idé här nu. Värdelöst! Det här är ju jättedåligt. Jag håller på att förlora. Då är det 50 sekunder kvar. I'm sorry. Ja. Jag får göra så här. Tack så mycket för hjälpen. Jag måste ta bollen. Och den rullar ju. Ja. Okej. Okay. Yes. Redo? Ja. Din tid börjar nu. Snurra. Snurra på. Lite rull också är det. Nej. Nej. Skojar du? Nej. Skojar du? Den fastnar på en liten, liten. Nej. Det är en taggbuske. Den har spetsat den. Och vilken så här antiklimax. Men på riktigt.